Eller ja, nej. Hej, välkommen till Överglas, den svenska ölkanalen. Jag ska testa någonting från 8-Track. Eller från... jag har druckit någonting härifrån tidigare. Men jag har fan inget incheckat. Jag är klappkass. Charlie har ju skickat den här från Ume. 8-Track is an homage to US style hazy double IPAs and to a time when things were generally a hell of a lot cooler. It's a sweet ride best of biscuity malts and crispy US hops in stereo. So just hit play on this bold IPA's fruit forward body, tropical mango, tangerine, papaya, high notes and smooth finish. Det låter ju jävligt bra. Älskar också konceptet just 8-Track och hela deras serie och allting som de gör därifrån. Har ju något med ljud och grejer och sådär. Ja. Kul koncept. That I like. B-Studio sa jag inte. Nu gjorde jag det. Kardangatan 11 i Umeå. Starköl 8%. Nu vet vi det också. Bra. Kardangatan finns ju också i... Jag har ju kört grejer till Kardangatan i Västerås. Det verkar plinga. Det verkar vara Steamyard. Det verkar som att jag kanske måste... Jag har inte riktigt tid med det. Rampant Lion. Yellow, boldness. I like it. Bra skum eftersom jag häller aggressivt. Hur häller du? Like a bartender. Ursäkta, beer-tender. Ja. Ja. Attractipa, det har jag sagt. Läst på 8%. 40 kronor kostar när man handlar på bolaget. Bolagets fruktprofil, smakprofil säger fruktig smak, tydlig bäska, liten sötmat, inslag av torkad ananas, ambrosiakaka, mango, talgo, kåda och grapefrukt. De har ju samma... Gapefrukt. Vad är en gapefrukt? Det är en gapefrukt. Är det en gejfrukt eller är det en frukt som gapar? Kan man säga bra det? Bra fråga. Är gapar ett ord? Nu är det. Vi släpper det. Det som vi kan säga skiljer sig ut lite från den klassiska smakprofilen här är ambrosiakaka. Ambrosia är väl egentligen sockerkaka med lite glasyr och zestchosan på, va? Det är klart det är det. Jag är ju i princip fullkornsbagare. Jättekul att säga fullkornsbagare. Fruktigt, aprikos, mango. Du har rätt. Jag har alltid rätt. Nej. Ja, det är kakan vi snackar. Ja, du har rätt. Ja. Det doftar faktiskt väldigt trevligt. Alltså... Den här dunstar ju om vi inte dricker, så att vi kör. Tjena. Vad tyckte du om doften? Jag sa lite aprikos och något mer, sa jag. Ja, vad sa jag mer? Jag har redan glömt, ursäkta. Vad känner du? Jag kände ju också lite aprikos. Men också den här humliga juicigheten. Det är det plus aprikos som jag känner, men jag har inte världens bästa ölkonnässörnäsa. Den här ligger bara på 8%. Känner du någon sprit? Nej. Vem kör så här sakta? Och varför? Någon som letar efter liemannen. Det här stämmer inte. Det är någon som ska hit. Nej, det är någon som fyller kör. Nej, det är någon som har tvättat bilen. Det var jätterent rätt. Ja, till och med bilen reagerar. Det är så, det där stämde inte. Jag tycker att det finns aningens spritton här. Jag tycker det. Ja, det gör jag. Ja, aningens. Inte så att det stör. Däremot så måste vi dra parallellen till dipor i samma klass. Det är ju... Det här är förvisso humligare än Mothershipen. Är den här... Men Mothershipen var aldrig någon toppkandidat för mig.
Nej. Jag har aldrig tyckt att den är en supertrevlig. God... Nej, nu ligger den på 30 spänn. Den är 10 spänn billigare den här. Och typ samma kvalitet. Den här håller ju bättre kvalitet. Mycket, mycket bättre kvalitet än Mothershipen. Lätt. Inte? Jag gillade ju aldrig riktigt Mothershipen. Nej. Nej, men därför är den här bättre. Men... och jag sa det där också. Ska jag läsa den engelska pretotexten också då? We continue on our mission to release the very best craft. Varför skriver de det här om de är från Umeå? De skulle skriva det på samiska. Jag vet att det inte är samiska. Förlåt. The very best craft drinks we can imagine and create. Drinks that are crafted by hand using only the best quality ingredients and often inspired by music and the beautiful nature of northern Sweden. Ja, det måste vara. Det var en pretotext som jag inte hade behövt läsa. Men det är skitsamma. Antalsnittet ligger på 3,7. Rate blir på 3,66. Dock bara 7 ratings. 3,7 untapped. Bra gult, bra fräscht, fräschare än många andra. 40 spänn rimligt. Ja. Är utan bättre än den här. Ja. Visst är den där. Dessutom är den ju 5 spänn billigare. Nej, men utan är jättebra go-to och jag älskar att den är så pass billig så att den kan vara en go-to. Jag menar att utan hade fortfarande varit god, även om den kostar en 10 mer. Men det hade nog inte varit en go-to. Nej, det är precis det som är själva grejen. Mm. Det är precis det som är den springande punkten här. Mm. Jag har redan checkat in den. Ja, och jag kommer inte fråga efter det än. För jag tror jag tycker den, för utan ligger också på 8. Och jag tycker egentligen den här är fräschare än utan, som en dipa. Det är den. Är den då 5 kronor bättre? Ja, det är på det berömda könshåret. Den bedömningen tänkte jag säga att jag ska lämna över till er. Men det är inte därför jag sitter här. Det är för att jag ska säga vad jag tycker. Mm-mm. Se vad du tycker. Jaha, utan 5 spänn billigare eller den här? Du får 4 utan för en hunka. Du får 5 såna här för 125. Du kan inte räkna det, du får räkna hunkingar. Nej, men den här är bättre. Den här är bättre. Den här kommer få ett... Jag vet inte vad jag gett utan. Men den här är bättre. Den blir ingen go-to eftersom den inte finns här och går att få tag på. Men jag dricker den här varje gång i veckan hellre än utan. För den här är friskare. Jag ger den här ett betyg 4,5. Och du nickar så du... Du är enig. Ja. Men vad fan? Jag gav utan 4,75. Ja. Smakmässigt tycker jag utan är en 4,5. Men ja, tack vare priset. Det... Och att du kan köpa så pass många. Ja. Det spelar tycker in. Jag den är en 4,75. Det spelar in. Den här. Lite fräschare. Jag uppskattar egentligen utan smaken lite mer. Men jag förstår varför folk uppskattar det här. Men jag tycker båda är egentligen likvärdiga smakmässigt. Hade utan kostat lika mycket som den här, då hade den hamnat på 4,5. Ja. Om någon höll fram de här, då hade ju valet varit 300 gånger av 300, den här. Nej, men 200 av 300 gånger. Smaken från baken. Så är det. För mig är det lite 50-50 faktiskt. Och då är det också orättvist. Gratis är ju gott. Ja, nej, men så är det. Så är det. Och då är det också så här, ett större bryggeri som Oppegård så här, större än B-studio, antar jag. Jag har inte stenkoll på B-studio ska vi säga, men jag antar att Oppegård så är större. Eller jag, de är där. Det kan jag säga. Bara så där. Då kan de hålla nere priserna lite mer och göra en sån. Och då blir det en go-to-öl. Det är svårare att bli liksom rikstäckande och kunna kränga en sån här. Det är ju kött.
tycker jag att man köper den här för de här kronorna mer. Ja, det är ju rekommendationen. Måste man beställa bara för att? Ja, jag kan tycka det. Men det är mycket lättare att gå på bolaget och ta en näve uta om det är så. Men med det sagt, det här är en riktigt, riktigt jävla bra dipa. 4,5 och vi är dessutom jävligt ense. Ja. Tack Beer Studio. Tja. Thank you.